I dagens Skogen och kapitalet pratar vi om virkespriser. Och med oss idag så har vi Per Skagen, du är vd för Sala Sparbank. Du har tidigare varit segmentschef på Skog och lantbruk och är talesperson på rådgivningsbyrån Ludvig & Company. Välkommen. Tackar. Och vi har också Per Hedberg, grundare av Trebula. Trebula som fram till för ett år sedan hette Virkesbörsen och som är en digital marknadsplats för skogsägare. Välkommen hit. Tackar. Ulf Aronsson, partner in crime, reporter på ATL. Och jag heter Cecilia Adolfsson och är reporter och programledare på EFN Ekonomikanalen. Ja, virkesmarknaden i Sverige idag. Frågan är fri, vad tänker ni? Jag tycker vi har upplevt en jättespännande virkesmarknad i flera år och genomgått en strukturell förändring på virkesmarknaden där vi har fått betydligt mycket högre virkespriser nu än bara för 3-4 år sedan. Så jag tror vi nu ser virkespriser som ligger 3-4 gånger högre än bara för några år sedan. Och det är klart det påverkar skogsägandet mycket och jag tror att det här är bara början på en stor förändring som vi bara är i början på virkesmarknaden. Jag tror också att vi har hittat en ny lägsta nivå. Även om vi får en nedgång i priset så kommer vi hitta nya nivåer. Och man kan också se att förändringen globalt väldigt tydligt. Jag tittar på Kanadas produktion som idag går ner på grund av angrepp. Får mer och mer effekter utav klimatpåverkan som jag bedömer det. Så att jag tror att det kommer bli en väldigt spännande tid framåt för skogsägarna. Och jag tror att det handlar inte bara om virkesmarknaden utan skogen ska räcka till allt mer. Vi ska också lagra in mer koldioxid, vi ska skydda mer biologi. Vi behöver låta mer skog stå för andra saker än att bara hugga ner den till industrin. Precis, vi kommer att prata lite om det senare. Men om vi pratar lite om virkespriserna här då. Om vi går in lite mer på kronor och ören. Hur ser det ut runt om i landet? Kan man se liksom regionala skillnader och så vidare? Ja, men jättespännande. Jag tycker när vi tittar på våra affärer som görs på vår plattform att virkespriserna pikade någonstans i Q2 rent generellt. Men det uppstår också en hel del regionala skillnader beroende på vad sågverken gör och vad massabruken gör. Och det kan fortfarande finnas virkesköpare som har kvoter att fylla. Och det gör att om man tittar på exempelvis Uppsala, Gävleborg så har liksom inte grantimmerpriset sjunkit. Trots att det har sjunkit nästan konsekvent över hela landet. Men just där så har vi en liten ficka av prisstabilitet. Så det är en jättespännande marknad som rör mycket mer på sig än vad den gjorde tidigare. Men vad är det som händer då? Hur kan den vara undantaget? Men jag tror att det kan finnas lokala sågverk eller lokala köpare som fortfarande har kvoter att leverera på. Och då såg vi i det området också att i Q2 så var den högsta premien som man får utöver prislistan på sågtimmer var 130 kronor. Medan i Q3 så var det 260 kronor som högsta premien. Så att i grund och botten så steg nästan priset lokalt och regionalt då i Uppsala, Gävleborg i Q3 jämfört med Q2. Och det är en utveckling som skiljer sig fundamentalt mot de andra länen och områdena. Men Ulf, du har ju lite koll på med kronor och ören och olika regioner här. Vad läser du ut av de här? Vad kan man summera kring? Ja, den stora grejen är väl de här stora regionala skillnaderna. Om man tittar på Skogsstyrelsens statistik från andra kvartalet så låg grantimmer i Götaland på 1450 och i norra Norrland på 675. Det är ju dubbelt så mycket. Ja. Mot Norrland. Om jag får flika in det, senast förra veckan så såg jag affärer i Värmland på 1400 kronor för grantimmer. Så att det finns fortfarande väldigt höga priser där ute och jag tror precis som Per Skagen sa att priserna kommer säkert gå ner men de kommer inte gå ner till den nivå vi såg tidigare utan vi kommer etablera en ny lägsta nivå eller golvnivå för virkespriserna. Men vad är det då som håller uppe det golvet så att säga? Och en fråga som lite grann hänger ihop med det. Priserna har gått upp jättemycket. Samtidigt har ju avverkningen, den har inte gått ner i 3 år för den gick lite upp då i fjol. Men man har ju inte sett en avverkningseffekt av prisökningarna så att säga. Nej, men i grund och botten så finns det en industri som måste snurra. Den får inte stå stilla så att de kör på kassaflöde även om så att säga, resultatet blir negativt. Och det gör att de behöver virke, de behöver sina kubikmetrar och har man inte då tillräckligt mycket på vedplan så behöver man fortfarande köpa och då behöver man fortfarande betala för att få in det. Det gäller ju verkligen att nyttja kapaciteten i verken som de har för att det ska tjäna pengar. Och det är kassaflöde precis som du säger Per. Det är det som är avgörande. Så att du måste fylla kapaciteten. Sen kan du dra ner på skift eller stänga ner vissa delar av verksamheten. Men det du kör behöver du köra full fart.
för att hålla uppe, minimera förlusten eller maximera vinsten beroende på hur konjunkturen ser ut. Och det är då liksom fortfarande de här 10 miljoner kubik från Ryssland och Belarus som sätter golvet, liksom att det skapar en knapphet på hela Europamarknaden, eller? Ja, men jag tror också att det vi sett efter kriget är en integration av virkesmarknaden tvärs runt Östersjön, men också mot Polen och Tyskland. Och just nu är det mitt i den här lite absurda situationen med så svagt byggande och svag konjunktur, så ser vi rekordhöga priser på virke i södra Tyskland. Vi ser att priserna på virke i Polen steg i Q3 jämfört med Q2. Och i Österrike så rapporteras det också regionalt om jättehöga virkespriser. Så det bidrar ju också till det här prisgolvet upp i Sverige. Virkesmarknaden håller på att bli global och den håller på att integreras. Jag tror till slut så kommer vi nästan kunna läsa om virkespriser i Dagens Industri, eller vi kommer kanske till och med kunna få en pristransparens på virke, för det håller på att bli en global råvara. Men för det var det jag tänkte fråga om är priserna verkligen rekordhöga? Om man då som sagt jämför med övriga Europa eller andra länder. Liksom, pratar så hela tiden om rekordnivåer hela tiden. Ja, för det lilla jag har kollat på det där, så det beror ju på hur man räknar. I kronor är det ju absolut så, men räknar man reellt, alltså med inflation och så ser det väl lite annorlunda ut. Jag delar den uppfattningen. Det som man kan se också, det som sätter det nya golvet också, det är ju kostnadsutvecklingen. Kostnaden för att få ut timret, framförallt då i Sverige. Sen har vi haft en dopning utav den svenska kronan också, skulle jag säga, visavi euro och dollar som är de stora valutorna när det gäller att sälja framförallt virket och även pappersmassan då. Så att där har ju hållit industrin i Sverige lite under armarna under den här perioden då. Men sett över tid så Sverige har ju inte alltid varit högsta priserna sett i ett globalt perspektiv, utan det finns många andra ställen du kan hitta höga priser. Jag tror ju framöver så kommer den svenska marknaden att anpassa sig och som du nämnde förut, det finns många andra aspekter nu på skogen och skogens funktion som kommer att påverka också efterfrågan, som jag ser det. Och också hur lönsamheten för skogsägaren framåt kan utvecklas. Per, du nämnde åtminstone på sikt liksom stigande efterfrågan, för det finns fler och fler anspråk. Men det vi ser i Sverige just nu, liksom den aktuella konjunktursituationen, är väl mer motsatsen nästan, höll jag på att säga, att det är en vikande efterfrågan på produkterna. Nej, men så här, och sen så får man nog inte glömma bort att det skiljer sig väldigt mycket åt just nu mellan tall och gran. Så att efterfrågan på tall sjunker och priserna på tall sjunker snabbare än på granen. Så granen håller sig ändå ganska förhållandevis väl. Jag är förvånansvärt motståndskraftig mot den svaga konjunkturen, är kanske en rätt formulering. Men jag tycker vi ser en styrka i skog. Jag tror också att det finns mjuka faktorer in i det här. Skogsägarna kommer ihåg vad man har fått betalt. Har man en gång fått 12 eller 1300 för granen, då vill man ogärna sälja lägre. Så att jag gillar att prata om någon form av elefantminne i skogen också då. Jag tror att det bidrar också till ett prisgolv. Så att det här är inte en fullt ut rationell marknad med full transparens och en god likviditet där det svänger upp och ner, där utbud och efterfrågan möts hela tiden. Utan skogen är full av känslor och helt andra drivkrafter, eftersom skogen ofta man ärver den utav sina mor- och farföräldrar eller farföräldrar, och sen så går den ner till sina barn. Så det är mycket känslor, det är mycket annat som styr det här också. Men det är väl vanligt entreprenörskap att man inte vill sänka priset om man vet att man har fått bra betalt en gång. Ja, men tyvärr. Och jag tror att skogsägarna är väl införstådda i att det finns en underliggande god efterfrågan på skogen. Men att den kommer svänga med konjunkturen, då har ju skogen den fördelen att man faktiskt kan vänta lite grann in i och spela med marknaden för att optimera avkastningen också. Det är som skrotguldet hemma i... Vänta lite. Ja, men väldigt få utav, det är ju inte så många av skogsägarna som är beroende av kassaflödet heller i sitt skogsägande. Så det gör ju att man känner inte att man har liksom en kostnad som flåsar i nacken alltid, utan du hamnar i att du kan avvakta eller du känner att du har råd att göra det. Och då blir elefantminnet viktigt, och det är väl därför man, även fast man ser nu att konjunkturen borde vika ner ordentligt och sätta både virkespriser och massavedspriserna under press, så fortsätter man ändå att förvänta sig att få bra betalt. För att man sitter inte i i ett skruvstäd där någon håller på och klämmer åt den med kostnader som du måste täcka, utan väldigt många har ju möjlighet att välja när det passar. Och så kanske man inte vill hugga det där för att det blir fult ifrån huset eller
Du har andra aspekter du vill liksom fånga. Det kan vara skatteeffekter som man också inte gillar i skogen. Liksom man vill hålla nere skatt, vilket är ju tillåtet. Men kan inte det också vända snabbt? Att man sitter och faktiskt tjuvhåller lite för länge på sin vara, på sin skog? Det är också en aspekt. Biter den i svansen. Kopplar vi både till att du får risk för stormar eller angrepp eller annat, så är ju det åt andra hållet. Vilket jag tycker att man märker också att ganska många skogsägare väljer att göra insatser som är kopplade till att minska sårbarheten. Och det skulle jag säga att de sista åren har varit fokus på. Och det kanske har gjort då att man avvaktar med bestånd som man kanske skulle kunna hugga, men där man har utrymme sett ur liksom miljön eller var de befinner sig i cykeln. Det beståndet. Och då ger det ju förutsättningar att minimera risk egentligen genom att hugga andra bestånd, skapa mer blandbestånd eller ta bort specifika bestånd med sämre kvalitet. För det med risken att man faktiskt väntar för länge för att skogen till sist har blivit för gammal, att man inte kanske får avverkan av det skälet? Ja, det definitivt finns ju där. Men tittar vi på skogen, oftast är ju plus minus 2 år är ju inte någon större skillnad för ett bestånd. Så att jag skulle säga att efter de här stora barkborreangreppen så har det ju ändrats hur man ser på skogen och hur man vill ha sammansättning av sina bestånd. För både när det gäller torkan då, som oftast leder till angrepp, du har för stormkänslighet som ökar och så vidare. Så att jag tycker man ser en förändring som just jobbar för att minska riskerna, och det är kanske inte alltid slutavverkning. Så att det har ju pågått också under en tid. Och då har ju också priserna gagnat att göra de insatserna, för att du har haft positivt netto av att göra insatser. Här håller jag verkligen med Per. Skogsägarna är mycket mer riskmedvetna idag. Vill få koll på sina utsatta kantzoner, förstår man på vindfällen och den här typen av saker i sin skog. Så det är en tydlig förändring. Mm. Och den där effekten från barkborreangreppen, den märker alltså inte bara då i skötselanpassning, utan troligen påverkar det även utbudet. Att man avverkade väldigt mycket granskog som var angripen, och när man avverkade de angripna kanske man tog hela beståndet, kanske hade något närliggande när maskinerna var där. Så att det finns säkert de markägare som har avverkat det de har att avverka, och då är det inte bara att knäppa med fingrarna och för att prisen har gått upp. För man har inga bestånd i lämplig ålder. Men jag tror att det är en känsla av att jag har huggt mycket i min skog. Och det behöver kanske inte vara validerat på något sätt så, utan det är mer en känsla av att jag har huggt mycket, jag har gjort mycket i skogen, och jag har också, så att säga, jag är solid. Så att jag har ingen panik i att göra någonting just nu, trots att priserna fortfarande är på en hög nivå. Men om vi pratar om utländska köpare och så vidare med virket i Sverige, vilken utsträckning påverkar de utländska köparna priserna på virke i Sverige? Vad kan man säga om tillgång och efterfrågan på virke i Europa? Jag tror att de har påverkat jättemycket, för jag tycker vi upplevde det i samband med kriget i Ukraina, så kom det ett antal utländska köpare väldigt fort till Sverige. Det blev fort en väldigt brist på björk exempelvis i Finland, och det gjorde att finnarna kom i stor utsträckning för att leta björk i Sverige. Men det var även Baltikum och Polen kom till Sverige, för att vi var ett prisdike på den tiden. Så att på marginalen, de köpte kanske inte så mycket i volym, men på marginalen som prisar om elpriset så gör det en väldigt stor skillnad. Så det fick ju priserna att flytta upp väldigt fort då, att vi började exportera mycket ur Hargshamn och Västerås hamn och lite andra hamnar. Så att det gjorde en väldigt stor effekt, och jag tror nästan vi glömmer bort det. Det finns ett antal mellanhänder som exporterade mycket under ett antal år. Och det gjorde en väldigt stor förändring för oss. Och det är det jag menar med att nu är svensk virkesmarknad integrerad med den övriga marknaden mer än vad det var förut. Men finns de där köparna kvar nu, de utländska, eller har man glömt Sverige? Det var bra när man kunde köpa billigt granbarkborrevirke som de kunde sälja från sågarna, medan svenska sågverk ansåg att det inte gick att sälja det angripna virket. Nej, men de här köparna finns kvar. Jag tror inte att de var utländska, utan det var svenska företag som körde svenska maskinlag i Sverige. Och de har istället riktat om sina volymer, så istället för att lägga på båt och köra utomlands så har virket stannat i Sverige för att behovet har varit så stort här. Så det är samma aktörer som köper, som exporterar för som köper idag. Men jag vet att vi har pratat lite om Finland och Sverige, jämfört en del tidigare avsnitt. Vad är det som gör att det skiljer prismässigt, prissättningen i Finland och i Sverige? Jag tänker, de regionala skillnaderna känns som att de är större i Sverige än Finland. Vad beror det på? Det är fortfarande två avlånga länder.
Ja, men för 10 år sedan, jag tror det var ungefär 10 år sedan, då fick vi en kartelldom i Finland som tvingade industrin att bli mer transparenta med priserna. Så i Finland så finns det grunden till en mer öppen prisredovisning kring virke än vad det funnits i Sverige hittills. Så det lägger liksom grunden till det då, tycker jag. Sen är det väldigt stor skillnad, för att om man tittar på norra Sverige så är det ett fåtal stora aktörer som köper en stor del av volymen virke. Och det, om man vill kalla det för ett oligopol eller om man vill kalla det för, det präglar marknaden mycket också. Så de köparna har ju också i den regionen tillgång till mycket egen skog som de kan använda för att balansera priser och inköp. Och skogsägandet ser annorlunda ut i norra Sverige mot södra Sverige, och priserna på fastigheter ser fundamentalt annorlunda ut i norra och södra Sverige. Så att det är väldigt stora skillnader i vårt avlånga land också. Långa transportkostnader och en annan industristruktur och sådär också. Kommer de att jämnas ut, tror ni? Eller kommer det alltid se ut så här? Det skiljer att det är halva priset i norr jämfört med söder. Ja, men konkurrensen är ju betydligt större när det gäller kring råvaran i södra Sverige. Det finns ju fler verk att välja på, flera som kokar papper. Så att transportavståndet är otroligt viktigt. Och i norra Sverige är det begränsat antal industrier, även om vi har en hel del industrianläggningar. Så det är svåra att konkurrera när det blir stora avstånd. Och, du har ju större upptagningsområden också. Så att det kommer vara en skillnad, det tror jag definitivt. Ja, jag tror också. Jag tror att kommer vi till en fungerande marknad för virke, då kommer prisskillnaden vara det som är logistikkostnaden för att dra virket mellan olika ställen. Jag tror att den kommer jämnas ut, och jag tror att virkespriserna kommer att stiga i Norrland successivt också. Men det kommer att jämnas ut, men det kommer vara lägre i Norrland på grund av avstånd och logistik. Bara backa till en faktor i den här Sverige-Finland-diskussionen. En sak som kan påverka är att i Finland finns det ju egentligen bara en stor skogsägarförening med 100 000 medlemmar, medan vi i Sverige har 3 med 50 000 medlemmar vardera cirka. Och det är möjligt att det påverkar förhandlingsposition och inflytande i Finland. Nej, men det tror jag också. Och sen så, finska skogen är till arealen mindre än Sverige. Men de har 660 000 skogsägare jämfört med våra 330 000. Så att skogsägandet ser också annorlunda ut. Man äger mycket mindre skogsfastigheter. Och det bidrar också till skillnader mellan Sverige och Finland. Sen har vi olika valutor och lite andra grejer också. Men jag tänker på, det utländska ägandet ökar ju både skog och sågverk i både Sverige och i Finland och Baltikum. Och sen så, samtidigt så backar svenska företag som Bergstimber AB och Karl Hedin och Stora Enso ut ur sågverkssektorn i Europa. Hur kan det här påverka virkespriserna då i Sverige? Nej, men jag tror att vi kommer få se mer utländskt ägande i svensk skogsindustri. Det är bara början på en trend. Och jag tror att det visar tydligt på att det finns en efterfrågan på svensk skog. Och det kan vara Canfor som kommer in i Sverige för att komma åt den svenska råvarubasen eller vad det nu är. Men det gör det som skogsägare, så tror jag att det kommer hålla konkurrensen uppe om virkesråvaran, så det kommer hålla priserna uppe. Och lägg då sen där till att vi ska koldioxidinlagra mer och skydda mer biologi, så som lite lök på laxen på virkespriserna då. Vad är din tanke? Ja, jag börjar tänka på att det kanske leder oss in på nästa del, så att säga. Andra typer av intäkter från skog än bara virkesförsäljning. Precis. För att det finns ju också sagt alternativa inkomstkällor. Det är inte bara skog framöver. Stora Enso har 90 vindkraftverk och planerar ytterligare 15 vindparker och solparker ska jag säga. Vad är det för intäktskällor som kan ge detta? Och är det här bara någonting för stora markägare? Nej, det tror jag inte det, utan det är nog för alla markägare. Det handlar om allting från energiproduktion. Ett tag var det ju otroligt hett med att man skulle ha batterier. Det fanns någon frekvensavgift som man kunde tjäna massa pengar på, så som installerar batterier. Det som jag tror kommer långsiktigt, men som är trög rörelse i marknaden, det är kolkrediter. Att skogsägarna ska få betalt för att lagra in mer koldioxid. Man får betalt för den klimatnytta man gör. Hur det ska fungera är lite oklart än så länge. Och sen så är det som är biokrediter, alltså biodiversitetskrediter. Ännu mera oklart exakt hur det ska fungera, men 2 jättestora områden som är väldigt viktiga om vi ska klara klimatkrisen. Och där har ju skogsägarna en jätteviktig roll att fylla också. Men hur ser de här intäktsströmmarna ut vid sidan av virke? Hur går det att räkna så? Hur många kronor per år för vind respektive virke respektive krediter?
Jag gjorde en jämförelse mellan virke, alltså traditionellt produktionsskogsbruk ger kanske någonstans 2 500-3 000 kronor per hektar och år i avkastning. I södra Sverige, va? I södra Sverige. Ja. Och tittar vi på kolkrediter där man förlänger omloppstiden genom att låta slutavverkningsmogen skog stå, så kan det ge kanske någonstans 5-6 000 kronor per hektar och år. Men det är utspritt över 40 år, så det är en väldigt lång tid att förbinda sig på. Och de biodiversitetskrediter vi har sålt på Tribula, de har gett någonstans mellan 6 och 10 000 kronor per hektar och år. Så att de här nya intäktsströmmarna ser ju ut att vara intressanta jämfört med det traditionella produktionsskogsbruket. Men jag tror att det här får man också vara beredd på, att det här är ju en trevande marknad som håller på att utvecklas. Så att om det kommer vara de här nivåerna framåt, det är ju väldigt svårt att sia om. Jag tror ju att man ska vara, man behöver vara nyfiken i det som skogsägare och följare, definitivt. För att det här ger ju nya möjligheter. Men om vilka nivåer det kommer vara, det är som alla sådana här, om det var batterier eller solceller. Så det kommer ju behöva balanseras upp successivt. Och jag tror också att just nu är det väldigt mycket fokus på just kolkrediterna och biodiversiteten, som måste då liksom hitta balansen ändå med produktionen, där man kanske tar bort fossil energi eller andra möjligheter mot då, biologisk produktion som kan ersätta. Och där känns det som att det är väldigt mycket fram och tillbaka just nu. Både i er perspektivet men också i skogsutredningen också. Mm. Ja, det har ju väl också funnits lite osäkerheter kring krediten, att det har additionaliteten har ifrågasatts, det vill säga ger de här, det man betalar för, ger det någon extra effekt mot vad som hade hänt i skogen om jag inte hade betalat för kolkrediten. Och det kan ju naturligtvis också vara liksom svårt att belägga det. I Sverige har vi återbeskogningsplikt och du får inte glesa ut under något visst, så att en viss tillväxt kommer ju vara i svensk skog även om man inte gör någonting. Det är väl mer rekommendation till skogsägare att i en marknad som växer väldigt fort och som förändras väldigt fort och som är så omogen som de här marknaderna är, då kommer det också aktörer som inte har långsiktigt seriösa produkter. Så att som skogsägare var nyfiken, men läs på och bilda din egen uppfattning om vad som passar dig. För det finns ju, man kan ju antingen liksom återbeskoga gammal åkermark som inte används, eller så överhåller man slutavverkningsmogen skog. Det finns olika modeller och det passar olika skogsägare utifrån de drömmar och visioner man har med sin eget skogsägande. Det kan ju vara ett ganska stort åtagande och göra en avsättning på 20 eller 40 år, och du vet inte riktigt hur skogen kommer se ut efteråt heller. Så vad har du för värde på skogen då? Så att det är mer att man behöver belysa dem och tänka till innan man gör ett val. Så man inte sätts i en situation där man kanske har förstört framtida värden. Eller att man kanske sätts i en situation där man får väldigt goda framtida värden av det. Så att det blir utifrån den egna situationen. Man behöver fundera och resonera. Vad är det för mål? Det finns ju mycket att fundera kring. Nu vet jag att olika system för kolkrediter har löst det på olika sätt. Men vad händer till exempel om allt blåser ner, allt blir angripet av granbarkborre mitt i den här åtagsperioden? Och som det svenska artskyddet ser ut nu, hur avverkningsbar är en skog som står till 140 år som egentligen skulle avverkas vid 100 utan krediten? Och här finns det ju olika certifieringsorgan då. Det finns Verra-standard och Gold-standard, och så finns det ett antal aktörer som rör sig utan standard för de tycker att standarden är för dåliga. Så att det är mycket att läsa på, det är mycket teknikaliteter kring det, och sen har nog EU en egen idé om hur det här ska fungera. Och de pratar om naturkrediter och vi pratar om biokrediter, menar vi olika saker. Ja, det är lite oklart. Det finns möjligheter men också svårigheter. Men finns det liksom en risk att bara, du vet, tidens tand, just nu så blir det jättehett och sen så hoppar man på det här tåget och sen så går luften ur för att då har politiken svängt och man tänker att kolinlagring är inte lika hett längre. Det är en bra fråga. Jag tycker vi pratar inte lika mycket om ESG som vi gjorde för några år sedan. Men jag tror att klimatförändringar och de klimatutmaningar vi möter, de är reella. Och de är långsiktiga också. Sen när de här produkterna kommer fungera, det är väl det som... Jag tänkte just på vägen dit, alltså vilken metod man använder. Att där kan du kanske, jag vet inte om det är någonting som kränger på sikt. Jag tror att det är bra som skogsägare att välja en stor och liksom en erkänd standard för när man går in i den här typen av avtal. Gärna internationellt erkända också. Så att man också vet att den dag jag får ut kolkrediter ur min skog, att de också går att sälja. Så att jag faktiskt har avsatt min skog till någonting som också genererar pengar. För att ta ner osäkerheten.
Du hade någonting om Norge och Danmark där. Ja, det var något jag såg som lät först lite konstigt och sen lite spännande att Norge och Danmark har ingått avtal där Norge ska få köpa kolinlagring så att säga från Danmark, och det känns lite konstigt för Norge har ju åtminstone mellan fjälltopparna en del skog medan Danmark inte har så jättemycket skog mellan grisfarmarna. Men då beror det där på alla länder inom EU har ju åtagit sig att öka sin kolinlagring i det här LULUCF-systemet. Och öka i förhållande till vad? Jo, då har man en referensperiod. Och för Norges del var det så att man hade väldigt hög tillväxt under den där referensperioden. Det kommer de inte riktigt klara framöver. För Danmark är det tvärtom. De hade väldigt låg skogstillväxt men nu har de återbeskogningsprojekt. Så det kommer bli mycket kolinlagring och mycket skog. Så Danmark kommer liksom mer än väl klara sitt åtagande och kommer ha potential att sälja sån här kolinlagring till Norge. Och då blir det ju affärer så att säga på en helt annan skala. Men hur är intresset då för kol och biokrediter i andra länder? Släpper Norge och Danmark där då? Det vet jag faktiskt inte hur det där. Jag vet inte om ni har någon koll på hur det ser ut. Det som vi upplever är att intresset för kolkrediter i egen skog är jättestort. Men att komma till avtal, det är klurigare, och att binda upp skogen en så lång tid, det är svårt. I andra länder också? Eller? Nej, jag pratar framförallt för Sverige. Okay, ja. Mm. Ja, det är många som är nyfikna men det är väldigt få som kommer till avslut. Just tror jag det här, man vet inte riktigt hur det kommer påverka långsiktigt, och skogsägandet är ju väldigt långsiktigt, och flera fall som du nämnde förut, det är ju inte du själv som där du planterar idag, inte det något du själv kommer att avverka, utan det är kanske södra Sverige dina barn eller lite längre norrut så dina barnbarn. Men finns det andra intäktsmöjligheter från skogen som har potential att komplettera intäkterna från virke? Jag tänkte att för 50 år sedan så hade man kanske inte pratat om biokrediter och kolkrediter. Nej, biokrediterna håller ju på att utvecklas till någonting spännande. Jag tycker definitivt man ska följa det. Tittar man i övrigt så det är lätt att prata om jakt och turism och andra naturvärden, men det är ju inte för alla och överallt, utan det är där det finns lokala förutsättningar att dra nytta av det. Då ska man ju såklart göra det om man är intresserad av det. Det finns ju möjligheter. I övrigt är det ju både möjlighet till solcellsparker om man kan ha det på kanske impediment eller andra delar där det kan komplettera. Personligen tycker jag det är synd om man tar väldigt produktiv skogsmark och sätter upp kanske solceller på, liksom något som kan ha en viktig funktion. Vindkraftverk också. Även om både sol och vind har haft under en period kanske nedsving då utifrån intresset, så det kommer ju krävas väldigt mycket mer energi framåt. Så att jag tror att antingen om man lagrar ner det till något man kan bränna eller om man tar det från sol eller på olika sätt, så har man yta och mark så finns det potential tror jag framåt. Ja, jag vet inte om jag kom på några andra stora tänkbara intäktsströmmar från skog just nu. Sen kan jag väl tycka lite generellt så att man pratar ibland som att det vore någon nyhet att man ska ha flera ben att stå på, mångbruk i skogen, men i verkligheten har ju svensk skog alltid använts till flera olika saker samtidigt, fast på olika sätt. Skogsbete var något stort ben förut och kolning, kärdalar. Så. Men tänk på skogsutredningen, att där var ju också en av förutsättningarna för utredningen var ju att man skulle öka investeringsviljan i skogen. Hur ska man göra detta då? Öka virkesproduktion och investeringsviljan? Jag tror att en grundläggande del i det handlar ju om att skapa mera tydlighet och minska osäkerhet. För det är det jag möter skogsägare som funderar på att köpa till skog. De vet att det ingår att de ska avverka en större del för att finansiera investeringen. Så blir det ett antal fall där man väljer att avstå från att göra investeringen. Även om skiftet ligger intill, det kanske är en god investering. Men risken för att man ska få en död hand över att få avverka, ta den risken, den är betydande. Och där tror jag skogsutredningen har en viktig funktion. Att klargöra kring vad det är som gäller och ge lite tydligare spelregler. Oavsett om det handlar om att man ska få ersättning eller man ska få bruka den i större omfattning, var det landar ner i, så
tydligare spelregler där man kan titta på och förstå risken lättare, det ökar investeringsvilja. Gå tillbaka till det med skogsutredningen. Alltså om förslaget också är att det ska leda till ökad virkesproduktion och ökat utbud, kommer priserna att sjunka? Jag tror inte att priserna kommer i den omfattningen sjunka utifrån en ökad svensk produktion, utan det är så pass stor global marknad, och efterfrågan tror jag över tid kommer att fortsätta att öka, just därför att det är faktiskt biologisk produktion som har en nytta. Alltså man måste ställa sig frågan ibland, är det i förhållande till olja eller annan energikälla man ska ställa det emot, så det måste vara en del av omställningen. Så jag känner mig trygg i att skogen kommer vara en jätteviktig faktor framåt, kommer finnas efterfrågan, och därav också intresset av att öka produktionen. Jag tror att direktivet är ju skrivet utifrån att man ser i den här förändringen kan Sverige, Finland och en del andra skogsrika länder ha en väldigt stor nytta i att göra det. Men jag tror att skogen kommer inte räcka till allting vi behöver skogen till. Så att skogen kommer räcka till det som skapar störst värde. Och idag så vet vi nog inte om 10 år vad som skapar störst värde från våra skogar. Är det att vi vårdar biologi, att vi lagrar koldioxid eller ökar produktionen av en förnyelsebar råvara till industrin? Men det kommer räcka till det som skapar störst värde, men det kommer inte räcka till allt. Tack för idag. Per Skagren, Sala Sparbank, Per Hedberg, Tribula och Ulf Aronsson, ATL, och jag Cecilia Adolfsson, jobbar på EFN. Tack. Tackar. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.